Jag tänkte nu att vi skulle ta och använda jQuery för att skapa oss en div-yta som så att säga kan växa uppåt och långsamt förminskas ner oss. Så vi ska använda jQuery för att skapa oss en liten fyrkant, en div-fyrkant med en text i. Och under den här div-taggen ska det finnas en annan yta med text, eller rättare sagt en knapp. Och den här knappen ska då vara klickbar. Det är en div-yta som ska agera knapp. Och vi ska då låta jQuery fånga upp händelsen att man har tryckt på den här div-ytan, och då ska den här infotexten växa fram på skärmen, och när man trycker igen ska den växa ihop. Vi kommer att använda oss av en jQuery-funktion som heter slide toggle för att få det här att flyta. Det första vi gör är att skapa oss en div-klass, och vi kallar den här div-klassen för inforuta. I den här så behöver vi ha någon form utav text också. Och ett av mina nya favoritsätt att fixa text på är att gå till Bacon Ipsum och generera oss en liten text. Så vi tar första stycket vi stöter på, kopierar det där och klistrar in i vår kod. Så där. Och slut på div-ytan där. Nu har vi oss en liten text i den här div-rutan, och efter det så tänkte jag att vi kan ta och göra oss en liten tagg där vi då skapar texten. Den här texten som ska vara klickbar. Vi kallar det här för en p, och så ger vi den här klassen ett namn, låt oss säga flip, för den ska liksom flippa inforutan uppåt och neråt. Texten på den här får bli visa, dölj, panelen. Där, vi sparar det där. Förlåt, vi sparar den som. Och döper den till 3 show hide. .html. Kan du titta på hur vår show hide ser ut än så länge? Vi har ett textstycke här uppe och vi har ett textstycke här nere. Vi ska nu fixa till lite grann med CSS för att få till det här att bli lite läckrare. Den stilningen gör vi i head-taggen. För att göra det snabbt och smidigt. Och det vi vill fixa till är att inforutan och dessutom den här flipprutan som vi ska göra. För de här så vill vi ha vissa stildefinitioner, och de ser ut som så här. Vi vill ha en viss bredd på det. Låt oss säga 400 pixlar breda. Vi vill ha dessutom att vi vill göra oss av med marginalerna i den här. Marginal, ta bort marginalerna. Ska indentera upp det här så jag ser vad jag håller på med. Sådär. Marginalen ska vara noll. Vi vill ha lite padding på en 5 pixlar sådär för att få lite luft in i allt det här. Vi kan väl ta och aligna texten åt mitten också. Illa dåligt jag skriver idag får jag säga. Texten ska vara mitten, och sen så tar vi oss en background color på det här. Kan väl dra till med en liten ljusgrön ton. Något sånt där. Jag vill in en liten border på det här också. En pixel solid ljusgrå borde fungera. Och sen så kan vi väl för skojs skull ta och sätta en font på den här också. Kandara kör vi. Om inte Kandara finns installerad tar vi Verdana, och som sista utväg så kör vi på sans serif typsnittet. Vi sparar det där och tittar med hjälp av reload-knappen hur det ser ut.
Och vi ser att vi har nu fångat upp en del av de här händelserna för att se lite annorlunda ut. Inforuta kallar vi klassen för, så vi sparar väl om och kikar. Här ser vi att vi har fått en divyta innehållande lite text och en divyta där nere. Nu ska vi då använda oss av jQuery för att dölja de här rutorna när vi önskar det. Till att börja med så vill vi att våran inforuta inte ska vara synlig. Eller förlåt, inforutan ska vara synlig, den ska bara inte synas så där tydligt. Vi säger att vi vill ha en höjd på den här som ska vara 160 pixlar kan vi säga. Och sen så säger vi display none på den där för att dölja inforutan. Nu ser ni det att om vi tar och går till webbläsaren och reloadar så ser vi det att textytan som heter inforuta finns, men den är bara 160 pixlar hög och den är display none på, så den finns inte. Nu ska vi då koppla det här med vårt jQuery. För att ordna det där så tar vi och fixar i ordning en scripttagg, och i den här scripttaggen så vill vi då kunna använda oss av jQuery. Vi vill då starta igång själva jQuery genom att säga att när dokument är ready, det vill säga när dokumentet har laddats färdigt. Där. När dokumentet har laddats färdigt så ska vi då initiera själva jQuery. Genom att köra en funktion. Så får vi ta och avsluta vår funktion också. Sådär. Det vi vill då kolla är om någon har tryckt på den här flip-div-taggen som vi skapade oss där nere. Så det vi gör är att vi fångar upp den händelsen som då kopplas till punkt flip. Om vi ser neråt i texten så är flip en klass. Så vi fångar upp flip på det där sättet, och händelsen vi är intresserade av är klick. Och när klick inträffar, då ska det hända grejer, tänker vi oss. Det som ska hända är ett funktionsanrop till en JavaScript-funktion. Så där har vi det. Det som ska då inträffa är att när vi fångar upp händelsen klick så ber vi vår inforuta. Vår inforuta ber vi att toggla. Det gör vi genom att anropa en funktion som heter slide-toggle. Nu är det så att man kan toggla både snabbt och långsamt. Vi kan väl ta det lite lugnt, så vi säger att den ska toggla långsamt. Så där. Då kan vi då avsluta den här funktionen. Genom att stänga den så där. Och vi borde ha ett skript som fungerar. Vi sparar och testar genom att reloada vår webbsida. Kan vi ta och snajsa till det här lite grann så vi verkligen kan se när vi minskar storleken på texten lite grann och reloadar och kollar nu då. Texten växer fram och växer bort. När vi trycker på knappen första gången, vi återgår till startläget här, vi reloadar sidan, återgår till startläget. Det första som händer är att vår inforuta är display none, det vill säga den syns inte. Och när vi då klickar på inforutan så kommer vi då att anropa oss av en funktion i JavaScript-biblioteket jQuery som heter slide-toggle. Slide-toggle kan då få en divyta att långsamt eller snabbt växa eller förminska sig. Om vi ändrar till att vi vill se det här fast istället och reloada webbsidan, så ser vi då här att vi kan få den här att snabbt döljas och synas.
På det där sättet så kan vi då få en ganska snygg och läcker effekt med hjälp av lite gammal hederlig jQuery. Tack så mycket!